What's up, girl? Ja. It have been a minute since jag såg dig. Ja. Alltså, det är inte så jättemycket. Alltså, jag... How's the life? Love life? Jag vill försöka äta ut trin. Let's talk about... What the church is all about. Let's go. Lesboland. Vilken fin väder det är idag. Förutom att det blåser. Annars är det väldigt fint. Ja, förutom att det snöar, regnar och blåser och åskar. Så det är jättefint. Det är jättefint. Mycket fint. Som mitt liv. Allt är fint. Jag bara, nej. Alltså, jag har 24-7. Alltså, solen strålar. Jag är solstrålar. Aww, that's cute. Om du hittar en partner som går med på det så bara, why not? Alltså, alla har ju olika relationer. Allas relationer är olika. Och alla får göra precis som de vill. Så som funkar för dem. Kanske blir mer happy marriage. Mindre skilsmässor. Ja, mycket möjligt. Alltså, så länge man kommer överens och liksom hittar en kompromiss där alla är nöjda. Hade du kunnat ta en sån där... 5-2-relation. Inte en chans. 5-day married, 2-day single. Det är kanske en ny grej. Ibland har jag kommit på en ny grej. Jag är sån där äckligt monogam människa. Så att det liksom, alltså, blir jag kär eller blir jätteintresserad av någon. Jag ser inte andra. Hur kan det vara äckligt? Jag vet inte. Det är för att det är så överdrivet monogam. Det är liksom, alltså, jag ser verkligen inte ens andra. På har, sätt. Har du testat... Cheating life? Nej. Inte för att jag gör reklam för cheating life nu. Har nej, du gjort det? Nej, för att det aldrig liksom funnits dragning eller så. Alltså, förutom det som jag har nämnt på podden i min första förhållande. Att jag hånglade med en annan. Tionde dag i min första förhållande. Ja. Men... Och det skäms jag över. Och det är liksom... Det var jättedumt. Men efter det liksom... Nej, det finns inte på kartan. Det finns inte i min hjärna. Liksom. Alltså, jag ser inte andra brudar så där längre. När jag är kär i någon. Liksom. Mm. Well, that's cute. Mm. Äckligt monogam, som äckligt jag sa. Ja. Jag har ju kämpat ganska många år. Och liksom, för jag har alltid trott att jag är polygrej. Mm. Polygrej, jag vet inte ens vad termen är. Jag har aldrig riktigt sett mig som monogam. Så det, jag har alltid fått följa min... partners regler. Mm-hmm. För vad är cheating för mig? Eller vad... Vad är cheating för dem är inte cheating för dig? Nej, så mina gränser är ju så far-fetched. Och deras är... Jag får fan aldrig göra något. Jag vill ha en 5-2-liv. 5 days with you and 2 days alone. Mm. Or with someone else. Jag har fastnat där. Snap me out of it. Come on. Say something fun. Jag bara, man måste testa om man ska veta. Oh, you support this? Ja, alltså. Vad har du att säga om det då? On off. On and off. Alltså, en gång off, alltid off. Alltså, ett ex är ett ex med en anledning. Det är så. Och nu, jag har haft det liksom när det, någonting har tagit slut. Och sen har det, jag tror det har hänt 3-ish gånger där det blivit någonting igen senare. Och det är väldigt också olika situationer. För det har varit liksom någon som jag dejtat. Och sen har det varit någon som jag har varit tillsammans med. Och sen är det också det att det är stora skillnaden om när det har varit, alltså, om man har försökt ganska tajt efter man har gjort slut. Eller om det har varit liksom ett år mellan, om man bara råkar hamna på samma ställe. Och sen bara, oj, men wow, du är där. Ooh, I hope sen, Kerstin. Det var länge sen. Hello, my Britt. My place or yours. Allt up for on and off. Alltså, det kan bli lite komplicerat. Det kan bli down and dirty. But in a good way. Jag är ju... Alltså, det är inte ofta relationer som jag inte... Efter vi har gjort slut. Jag inte har gängat med dem efteråt. Alltså, minst en gång, kan jag säga. Sen har jag ju faktiskt ett som jag har haft som, du vet, KK, friendship, typ vänner på sms och KK live. Förstår du hur jag menar? Att på sms har vi alltid bara varit like
platonic just friends. Mm-hmm. Men varje gång vi har sett så har det varit allt annat. Bam, chicka, bam. Mm. Lite desperat och där. Men är det liksom då man liksom känner att man är verkligen polare? Eller känner man att det är lite någonting uppe i luften när man är med varandra? På sms är vi bara vänner. Men så fort vi ses. Det är ju det här, vi försökte ju vara vänner. Och mm. det här, true story, vi försökte vara vänner. Och hon kom med idén att nej, men vi ska nog sluta gänga nu. Okej. Okay. Och jag bara, okej, okay, fine, that's... Alltså man måste ändå acceptera något. Jag bara, no, jag vill fortsätta. Jag tar inte rättegången. Nej, men I will sue you for this. Så det, och då sa jag, men då får vi bara ses ute. Mm. Och det gjorde vi. And we didn't sleep with each other. Och vi hånglade inte och vi strulade inte. Och vi, no, alltså du vet. Och till och med på sms'en så var vi verkligen platonic friends. Just, mm-hmm. just friends, like nothing else. Mm. Tills en dag hon förstörde mig att hon ville en Netflix angel. Det är så typiskt tjejer. Man bara, vill, så vill man inte, som bara, nej jag ska göra det, jag vill ändå. Ja, men, alltså det var, ja, that was good though. Nej. Nej men alltså du vet, jag tror att gå tillbaka till ett ex eller ex-fling eller whatever är ju för att den personen vet vem du är. Den personen vet vad du gillar. Det om man går till den person som man har legat med och går tillbaka och ligger, mm. då är det förmodligen för sexet it's good. Sen om det, någonting annat inte funkade, you don't have to think about it when you fucking. Ja. Så det finns liksom, vet du det? Det finns ju helt två olika sätt man kan gå tillbaka till en ex eller ex-fling. Mm. Antingen är det att man... Friendship? Ja, eller okej, det finns fler då. Okej. Okay. Man kan gå tillbaka bara som vänner. Man kan gå tillbaka som vänner som ligger. Friends with benefit? Ja, eller så kan man gå tillbaka och försöka dejta igen. Alltså känslomässiga delen inkluderat. Inte bara sexen. Fast det tror inte jag på. Det är liksom när man inte har ändrat de beteendena som fanns från första början som gjorde att relationen inte funkade. Mm. Men jag säger liksom, det kan ju finnas chans eller möjlighet till att man kan gå tillbaka till sex och det kan funka. Om det har gått tillräckligt med tid och om man har ändrat tillräckligt med tiden. Ja, jag tror det beror på vad som är. Jag menar, har ni gjort slut på grund av cheating? Probably. Ja. Du kommer aldrig lita på personen. Nej, nej. Då är det ju helt annan femma. Men jag tänker mer liksom, jag har inte aldrig varit med om det. Så jag tänker ju mer liksom. Har du aldrig varit med om cheating? Nej, inte direkt liksom. Sweet. That's awesome. Ja. Bara alltså. Då har du verkligen inte träffat cheating kind alltså. Nej, jag tror inte det alla. Men vad tycker ni? Vad står ni när det kommer till det? Tror ni verkligen att man kan gå tillbaka till ett ex? Eller tror ni att, som Trin säger, efter något år, if you change yourself eller hitta yourself, whatever, att det kan funka? Om man lagar det som gjorde att det blev spricka. Liksom. Vi ska ha en paus och vi kommer tillbaka efter pausen. Ska vi prata mer om on and off. Bye bye. Det var podden slut. Nej. We're back. Ja. Mm. Jag har lite tappat tråden. On and off. Ja. Vad jag kan tro också, att om man dejtar en person har fortfarande känslor. Det är alltid en person som har mer känslor än en annan. Ja. När man gör slut. Ja. Det är inte ofta det är like bägge två på samma plan. Exakt. Mm. Det är inte alltså level noll båda. Mm. Det är alltid en som är plus någonting och den andra är minus någonting. Mm. Och jag tror att om man går tillbaka och försöker liksom det här just casual shit, jag tror att man kan bli sårad. Eller jag vet att det är alltid en som blir sårad av det. För det är alltid någon som känner mer. Det tråkiga är ju när man känner själv mer och den andra inte vill. That kind of hurts. Mm. Men när man själv inte känner och den andra börjar känna, man bara, why do you have to ruin this? Varför kommer du med dina jävla känslor? Jag bara känner att när jag har gått tillbaka till ett ex eller ex-fling eller whatever och mina känslor har, du vet, kommit upp och jag har blivit sårad igen. Mm. Då blir jag så här, ja, det är fina. Skyll dig fucking själv.
you fucking stupid asshole. Mm. Alltså, lärde du inte dig första gången plattan var varm? Du var tvungen att testa det igen. Lite så kan jag vara. Men jag är ganska tough love mot andra. Obviously mot mig själv också ganska mycket. Så jag blir så här. Didn't you learn the first time? Men jag tänker inte så. Jag tänker ju liksom att nej, men jag är optimist. Jag bara, om det finns vilja så finns det väg dit. Så jag bara, make it work. Really? Ja, men jag är väldigt optimistisk. Jag bara, nej, men det här kan gå. Liksom, det funkade inte första gången. Men sen har jag tänkt liksom att men det finns fortfarande känslor kvar. Och det måste finnas anledning till det. Och då man kanske kan ta det med liksom nytt energi. Och liksom bara verkligen se till att det inte blir samma problem som innan. Suck på den. Nej, men jag tror, ja. Alltså det beror på hur man ser det. Halvfull glas eller halvtomt glas. Mm. Innerst inne, jag tror when it's done, you should move on. Innerst inne, alltså det är där det, du vet, the head and the heart har aldrig, klock. Alltså du vet, de, they don't level up at all. Så jag blir så här, okej, okay, det är över. I huvudet så blir jag så här, det är över, move on, get yourself a life. Mm. Just, bye girl, bye bye. Mm. Och så kommer hjärtat, så går den förbi, man bara, hi girl. Kom till mig. How you doing? Boom, boom, boom. I want you in my room. Men lite så, alltså lite de känslorna kan man ju få. Jag tror att om du har känslor för ett ex och du märker att ditt ex absolut inte står där, håll det borta. Mm. Det är mitt råd faktiskt. Men om ni kan prata och kan liksom lägga legit korten på bordet, kanske ett workout alltså. Så jag tror det är fall till fall. Hur mogen man är. Hur mycket mognare man har blivit sen relationen tog slut, som du säger. Men också hur ärlig man är. Och inte bara ge sig in bara, men jag verkligen älskar henne och jag vill få det att funka till vilken price som helst. För den där pricen kan kosta dig jävligt dyrt. Jag har kommit fram till en jättebra sätt hur man klipper den sista tråden. Do down. Få dem att ge ett slag mot din stolthet. Alltså för mig går det, alltså den går hem så jävla fort då. Det är liksom alltså, säg någonting, gör någonting som går verkligen liksom mot min stolthet. Mm. Jag bara, du är borta. Jag bara, jag vill inte ha det längre. Mm. Jag är med så att jag gör precis allt i min makt. Nu har jag inte gjort det på ett tag, men att den personen ska på riktigt bara tappa all lust med mig. Du vet, kind of. För att jag märker att om den personen inte vill, så finns det ingen chans att jag, även om jag vill, så den personen inte vill. Hänger du med? Att man förstör, inte förstör, svårt att förklara, men typ om jag och du dejtar och jag är den som är svag och kan gå on and off med dig. Ja. Och jag vet vad dina känslor står. Så det är lätt att bara, men nu vill jag inte. Förstår du det här? Ja. Då gör jag, för att jag vill att det ska brytas och jag vet, kind of sort of, I don't trust myself. Så gör jag så att du aldrig vill prata med mig. Man vet att man har makten att gå tillbaks när som. Och man vet att det här är inte bra för den andra. Om man ändå bryr sig om den andra känslor. Och då, jag hänger med helt med. För jag har svårt att göra slut med folk. Jag gör att de gör slut med mig. Det är mycket smidigare. Ja, jag vet. Jag hatar att göra slut med folk. För jag bara, jag litar inte på mig. För jag bara, när de gråter, bara, okej, vi kan försöka. Ja, och det blir liksom, alltså, även sen jag har faktiskt klarat av att göra slut, så är det liksom att jag började tänka liksom, men tänk om jag har fel. Tänk om jag har nu överanalyserat och överdrivit allting i min lilla hjärna. Tänk om jag inte satt hennes perspektiv. Ja, och tänk om jag liksom gjort det värre än det är, och egentligen är det bra, men jag har bara liksom so in my head och så jävla dramatisk att jag bara brist på annat hobby. Ja, men liksom ger upp alldeles för lätt liksom. Tänk om jag är fel. Tänk om hon är the dream. Ja. Tänk om hon är the one. Ja. Och jag bara går fuckare. I have lost. Det är därför jag bara, jag vill inte göra slut någonsin. Jag bara, jag vill att jag tar hellre jag det att bli dumpad. Ja, men jag gör allt så att hon fattar att jag är inte the one for her. Sen finns det ingen chans jag kan gå där. Typ pastorns fru till exempel.
I really had feelings for her. Like strong feelings. Men in my head, det var, I will never trust her. Förstår du? Och det är där det bråkade. Och jag tänkte så här, hon var ju redo på att sälja huset. Hon lämnade pastorn. De ville sälja huset och hon ville komma hit så vi kan köpa någonting tillsammans. Och det blev så här, hon bodde i Norge. Hon hade 2 barn. Och då blev det så stort ångest och ansvar för mig. Och då blev jag så här, shit, är jag redo för det här? Tänk om jag inte klarar av det här. Tänk om det blir för mycket. Tänk om jag fuckar upp hennes liv för att jag finns. Ja. Och sen blir jag så här, I don't fuck her life, I fuck her kids life. För tänk om hon kommer och jag bara, oh my god, det funkade så länge vi hade distance. Det funkade så länge det var som det var. För det var det jag gav mig in på. Ja, för att då var det ganska kravlöst också. Exakt. Och så tänkte jag, nu bor vi under samma tak. 24-7. Tänk om mina känslor inte är där. Tänk om det var bara spänningen. Exakt. Och då blev jag så här, hur fan skulle jag göra slut med henne då? Då måste jag vara olycklig för the rest of my life. Japp, jag hade också. Jag hade sprungit. Så då fast jag hade inte gjort som du. Då valde jag att vara en asshole. Mm-hmm. So she doesn't want to talk to me. Och ja, hon hade mig på Snap faktiskt för en stund sedan. Och då liveade, eller visade hon massa videos och bilder när hon var på semester. Jag tror hon har hittat någon nu. Och nu ändå, vi har gått isär flera år sedan. Och sen så när hon inte märkte någon reaktion, eller jag skrev that's cute och gud vad kul ut och resa, alltså jag var positiv till allt hon la ut. Because I seriously with all my heart was. Jag tror inte det var roligt för henne. Jag tror, för jag har inte sett en enda snap upplägg så jag tror hon har blockat mig från, du vet, stories. Kommer jag göra det? Oh yeah. Det har jag lärt mig. Siva har blockat mig några gånger, en jävla asshole. Siva, asshole. Jag är inte så tekniskt av, men jag kan inte sånt där. Jag försökte göra det. Och vet du vad jag gjorde? Jag råkade skicka en video just till den personen. Så jag vet inte ens vad man gör. Men jag vet att det går för att jag har märkt att Emma kunde se vissa snaps från Sivo. Och jag kunde inte se det. Så det är så jag vet. Sivo har lärt mig det. Jag fick höra det, like, the weird way. Okej.